Jag kan ju säga som hastigast då att jag arbetar mycket nu med rytmisk rörelseträning, reflexintegrering och väldigt mycket med kost och kosttillskott med barn och vuxna. Men ursprungligen när jag jobbade på, inom psykiatrin på en öppenvårdsmottagning så i Haninge, då kom det ju många patienter, det var ju i slutet på 80-talet. Då kom det ju många patienter som ju var tandvårdsskadade och som ju då skulle bli skickade till en psykiater. Och jag tyckte väl inte att de hade hos en psykiater att göra, fast de hade ju rätt mycket psykiska problem. Det kan jag ju hålla med om, men det var ju, de var ju förgiftade och de hade ju problem med trötthet och det var ju alla såna här kända problem som ni känner till, och många hade problem med magen och tarmen, och jag hade ju då lärde mig då inom när jag jobbade som psykiater att många gånger så hjälpte det väldigt bra om man har depressioner eller framförallt psykoser eller andra saker, att ändra på kosten och utesluta gluten och mjölkprotein, och det tipsade jag då mina patienter om. Och det var många av de tandvårdsskadade som märkte att det var ju väldigt bra att göra det. Då mådde de bättre, och en del faktiskt gjorde de här övningarna också. Och de kanske också hjälpte till att rensa ut gifter från kroppen. Och jag har ju en apparat som är bioresonansapparat som gör att jag kan testa då om man har kvar tungmetaller i kroppen. Och det är ju väldigt intressant att se att barn som har, som jag hade en 20-årig flicka här idag, hon hade fyllt med kvicksilver i kroppen. Hon hade ju aldrig haft några amalgamplomber, så hon var född med det där. Hon hade ju fått det från mamma förstås, som jag hade amalgamplomber. Men jag också träffar barn som har kvicksilver i sig som har fått det från mamma, men mamma hade inga amalgamplomber. Däremot så var mormor full med amalgamplomber. Och det går alltså i tredje led. Och det är inte alls så ovanligt. Och då måste man ju börja ifrågasätta, vad är det som, varför är det så här? Varför att normalt sett när där folk har rensat ut kvicksilver och så tar det väl några år på sin höjd att bli av med skräpet. Men då finns det en del som har det kvar hela livet. Jag träffade en som hade sanerat för 30 år sedan. Hon hade både silver och kvicksilver kvar. Silver ska man ju inte ha kvar efter 30 år. Inte. Då har man ju noll utrensning. Och den här boken då som jag skulle prata om, då har jag, ja, jag har ju då, hur ska jag säga, jag har ju då övergått till att jobba helt och hållet med alternativa metoder. Och nu börjar det där bli mer och mer gammelmodigt att man inte tror att kvicksilver är farligt, för att nu börjar ju forskningen komma fram och man börjar ju förstå vad det är som orsakar sjukdomar i allmänhet. Och det är ju inte bara kvicksilver och tandvårdsskador, det är ju många andra saker också. Men vad som är gemensamt för alla kroniska sjukdomar, det är ju att man har en kronisk inflammation i kroppen, och för psykiska sjukdomar är det ju speciellt i hjärnan då, och även neurologiska sjukdomar. Och det här är en kronisk inflammation, det är gemensam nämnare för hjärtsjukdomar, kärlsjukdomar, diabetes, depression, Alzheimer, Parkinson och allt vad det är för någonting. Så att det är det som ligger bakom alltihopa. Och det är väldigt, och det förekommer alltid vid kvicksilverförgiftning och tandvårdsskador. Och en förutsättning för att förbättra symptomen när man har tandvårdsskador och kvicksilver och tungmetallförgiftning, det är att minska den kroniska inflammationen. Och då ska man alltså utsätta kroppen för så lite inflammationsframkallande faktorer som möjligt. Och vad är då kronisk, vad är inflammation överhuvudtaget? Ja, vi känner ju till då att inflammation, det är kroppens försvar mot fysiska skador, mot infektioner, gifter, toxiner och för mycket elektromagnetisk strålning och så vidare. Och symptomen som vi märker i akut skede, det är svullnad, rodnad och ömhet. Så att om vi
har solat för mycket, då blir vi röda och huden sväller upp. Eller om vi har stukat en hand eller en fot, då svullnar det och det blir ömt. Och så vidare. Och när vi ständigt utsätts för inflammation från kvicksilver, tungmetaller eller andra, eller strålning eller så där, då bildas det toxiska ämnen som skadar cellerna och orsakar sjukdomar. Det är alltså den kroniska inflammationen. Och en viktig orsak till kronisk inflammation, det är vad man kallar för oxidativ stress, som då ger upphov till fria radikaler som skadar vävnaderna. Och oxidation, det äger rum i alla vävnader när vi använder syre och glukos för att producera energi från vår föda. Och då, för att då motverka det, att den här oxidationen tar överhand, så måste vi då få antioxidantika, vitaminer och andra antioxidanter som vi får från frukt och grönsaker och sånt som normalt kan skydda oss från att bli skadade av oxidation. Så det är så det fungerar. Men det var väl, nu för tiden så är människor utsatta för otroligt mycket mera inflammationsframkallande faktorer i miljön än vi var än vi historiskt sett har varit när vi samlade och så. Det var ju först när under samlartillvaron då för äldre stenåldern, då mådde ju folk mycket bättre. Det har man ju sett i arkeologiska utgrävningar. Sen när de började odla spannmål, då blev det ju mycket sämre. Då fick de en massa artriter och sjukdomar som dök upp då. Eftersom det är spannmål som dålig föda, och sen blir man försurad av den också. Så det. Och de här antioxidanterna som jag pratade om, det är ju främst från vitaminer som finns i grönsaker. C-vitamin, B-vitamin och så vidare. Och de mesta av de här sakerna, då kan vi ju då producera själva, utom C-vitamin, det kan vi inte producera. Men det finns ju gott i vår miljö, och det frukt och grönsaker har vi ju nära till hands överallt nu då. Och däremot B12 kan vi inte producera själva. Och det är ju ett problem, för är man då amalgamskadad, vad tar kvicksilvret vägen? Ja, det sväljer vi ju ner. En del går ju upp i hjärnan. Och så sväljer vi ner mycket av plomberna. De rostar ju. Och så sväljer man ner och så hamnar de i tarmen. Och där sitter de fast. Och det är ingen hejd på var de sitter fast. Jag var på sån där, för 25 år sedan så blev jag väldigt trött. Och då var det någon som tyckte att jag skulle åka på en hawaiiansk tarmrening. Och det gjorde jag. Och så sanerade jag amalgamet också i samma veva. Men då visade det sig att det var ju enorma nivåer i tarmslemmet då som man får ut med en sån där tarmrening. Så där sitter ju det där tungmetallerna, och så hindrar det naturligtvis tarmfunktionen. Så då kan vi ju inte ta upp B12. Och så fick jag då så småningom, det tog ju många år innan jag fick B12-brist i och för sig, va? Så jag blev riktigt sjuk av det, men det fick jag ju till slut. Så att har man då haft är man eller har varit tandvårdsskadad, så är det väldigt stor risk att man faktiskt har brist på B12. Och jag ska väl prata lite mer om det längre fram då. Och sen när man är tandvårdsskadad, då går man ju lätt i någon slags dimma också. Och har sådär hjärndimma, och man är inte riktigt, man har alla möjliga tecken på att hjärnan inte fungerar som den ska. Och det har ju att göra med att hjärnan, som står för 20% av kroppens energibehov och producerar stora mängder, och därför så producerar den stora mängder fria radikaler. Men hjärnan skyddas inte av de här vitaminerna och antioxidanterna som vi sätter i oss. Utan det är mest kroppen som skyddas av det. Utan den måste producera sina egna antioxidanter för att avgifta hjärnan.
Och det är ju det viktigaste här i ett ämne som heter är glutation som hjärnan måste kunna producera. Den är ju viktig för avgiftning av hela kroppen men i synnerhet hjärnan. Och kan vi inte producera det här ämnet, då funkar inte avgiftningen på hjärnan och då får vi väldigt mycket psykiska problem och vi får väldigt problem med minne och alla möjliga saker som jag kommer in lite mera på sedan. Ja, och då brukar jag prata om att man kan ha kronisk inflammation i hjärnan och det tycker folk är så underligt att man kan ha det. För att hjärnan, har man inflammation så brukar det ju göra ont och det är svullet och sådär va. Men det blir ju inte så lätt i hjärnan. Men vad forskningen då har konstaterat det är att väldigt många människor har kronisk inflammation i hjärnan. Och det gäller ju i synnerhet autistiska barn. Men även andra som har neurologiska sjukdomar som Parkinson och allt vad det är. Och symptom på den här kroniska inflammationen i hjärnan, det är irritabilitet, hjärndimma, utmattning, tvångssymptom och tics är väldigt vanligt, depression, ängslan, oro, sömnproblem och epileptiska anfall. Och jag möter ju då dagligen barn som har alla de här symptomen eller några av de här symptomen. Och ibland är det väldigt lätt avhjälpt. Jag hade till exempel om det kommer någon som har tics, svåra tics, även Tourette alltså, så brukar jag, eller svåra tvångssymptom, som ju då jag menar är ett symptom på att man har en inflammation i hjärnan. Elektromagnetiska fält och glutensensitivitet är faktiskt de viktigaste orsakerna till inflammation i hjärnan, men sen är det naturligtvis kvicksilver och andra tungmetaller. Dels ifrån tarmen att man blir faktiskt glutenkänslig, men dels så går det ju upp gaser då från kvicksilver och upp i hjärnan. Och sen har vi brist på B12 och andra vitaminer, bland annat folat, zink och B6 som jag ska prata lite grann. Och så är det ju förhöjt blodsocker också. Och man behöver inte ha diabetes för att få inflammation i kroppen, utan man äter för mycket pasta eller för mycket ris eller för mycket socker. Och då får man ju förhöjt blodsocker, även om det är bara lite grann, men då får man inflammation av det. Och så äter man då socker dessutom och har en dålig leverfunktion, vilket många barn har, då får de gikt också. Det viktigaste orsaken till gikt är att levern funkar inte så bra och att de inte kan metabolisera fruktos. De äter för mycket socker helt enkelt och det vet vi att barn äter väldigt mycket socker. Ja, jag kan ju ta upp det här med gluten-celiaki då, eller glutenintolerans eftersom jag tycker det är så viktigt. Och det är då ämnen i mjöl från vete, råg och korn och dinkel som skadar slemhinnan i tunntarmen så att tarmludden försvinner. Och det ska ju då diagnostiseras med blodtester och helst med tarmbiopsi. Och det har jag nog träffat många tarmvårdsskadade patienter som har haft mycket tarmproblem och bett att få en sån här undersökning gjord och de har ju aldrig hittat någonting förstås. På dem. Och det är inte så konstigt för att det är bara 1% av befolkningen som har det här. Och det är flera barn, verkar det som. Men barn med autism till exempel som har stora tarmproblem och mycket diarréer och förstoppning och så, de har det nästan aldrig. Det är bara högst 3-5% av autistiska barn som har det här. Och symptomen på den här sjukdomen, den är väldigt varierande. Många läkare tror ju att alla får magbesvär eller förstoppning. Men väldigt mycket vanligt är ju då att de får alltså inflammation i hjärnan. Och de får autism och de får
får olika psykiska problem då. Och när man har celiaki då, eller inte tål gluten, får man olika brister. Man får nedsatt upptag av vitaminer och det är speciellt och mineraler, speciellt järn och B12. Och psykiska symptom är väldigt vanligt. Depression, ångest, psykos, autism och man får inflammationer i nerverna med huvudvärk och man får nervinflammationer i benen så man inte kan gå och värk i benen och sånt där. Och får man det, då är man illa ute för där har neurologerna lagt av. Det går inte att göra någonting åt. De testar inte ens B12-brist för folk som har det här. Vilket ju är rätt upprörande för jag fick ju lära mig det i min utbildning och det var ju så redan, det var ju för 50 år sedan att man fick lära sig att har man B12-brist då får man inflammation och nervvärk. Och jag träffar ju väldigt många patienter som kommer för det och de får aldrig någon hjälp i vården. Och som sagt var, det där med celiaki, det ska ju då tas prover på. Och så helst ska man ta en tarmbiopsi. Och den enda orsaken som läkare i allmänhet ser till att man ska sluta med gluten, det är att man har celiaki. Men det är ju inte så att om jag träffar, alla barn jag träffar, de tål ju inte gluten, men de kan ju inte ha celiaki, för det är ju högst 1% av alla barn som har, eller 3% av alla barn som har celiaki. Så de har ju någonting annat. Och vad är det då? Jo, då har de någonting som heter glutensensitivitet. Och det ger ju samma symptom som celiaki. Men då finns det inga blodtester eller andra tester som läkare kan använda för att testa det här. Så det enda sättet att veta om man har det här, det är att prova om man mår bättre när man slutar med gluten. Och det gäller inte bara i Sverige. Jag åker ju både till, i Europa åker jag till Tyskland och Spanien och Frankrike och så åker jag till Kina och Japan och Hongkong och Kina och så. Och det är likadant överallt. Det finns nästan inga människor som tål gluten. Som kommer till mina kurser i alla fall. Det är möjligt att de kommer till mina kurser. Att de råkar hamna där va. Och att de andra skulle tåla gluten. Men det tror jag inte på. Okej. Så. Och som sagt var. Alla barn jag träffar med ADHD, de är glutensensitiva och då kan de få ofta mycket problem från magen. Ont i magen, förstoppning eller lös avföring och väldigt, ja, och det kan vara väldigt jobbigt för dem får jag säga. Och varför har det då blivit så här med, varför har glutensensitivitet ökat? Ja, det är inte bara strålningen och det är inte bara att fler har blivit tandvårdsskadade, utan det är också en annan faktor att under senare delen av 1900-talet då gjorde man mycket förädling av vete. Så då ökade avkastningen på vete 8 gånger per areal. Det blir, så det, numera är vete det billigaste spannmålet som man kan ta och det är ju mycket orsaken till att världssvälten har minskat. Det är ju att man odlar vete helt enkelt. För det är billigast att framställa. Ris kostar mycket mer att köpa. Dessutom, det är ju inte bara att man får ont i magen av gluten, man får ju också hjärnskador. Och det drabbar ju då autistiska barn. De har ju symptom som verkligen är hjärnskador och det är det att de och det orsakas av en del av gluten som heter gliadin. Och gliadin har flera otrevliga egenskaper. Först och främst så orsakar det en läckande tarm. Så att gliadinet och andra skadliga ämnen läcker ut i kroppen. Och sen så öppnar det då blod-hjärnbarriären och så går det in i hjärnan. Och där så reagerar det med vissa celler i lillhjärnan och ger inflammation i lillhjärnan. Och det är det som ger mycket av de autistiska symptomen. Dessutom bildar gliadin
ämnen som heter cytokiner som också ger inflammation i hjärnan. Så det där är och det här drabbar då de som får den här läckande tarmen av gluten, och det är ju numera de allra flesta, eftersom tarmen är så skadad av andra orsaker också som jag har tagit upp. Och vad får man då för symptom på inflammation i hjärnan, speciellt lillhjärnan? Ja, barn, de kan få motoriska och språkliga störningar. Och många barn med autism, de utvecklar ju aldrig något språk, och det beror just på den här inflammationen i hjärnan. Men så finns det andra barn som inte får autismdiagnos, utan som bara är språkförsenade. De utvecklar inget språk. De börjar inte prata, inte ens om de är 4-5 år gamla. Och så har de balansrubbningar. En del lär sig inte att gå, men andra de vinglar runt så här. Och de har något som kallas glutenataxi, som då, jag behandlar många sådana barn, som då mycket lätt är avhjälpt med att de slutar med gluten och mjölkprotein. Och som inte erkänns av läkarna. Och talar de inte om det här för föräldrarna, då blir de här handikappade för livet, lär sig aldrig prata. Och hamnar väl så småningom i rullstol. Och de kollar ju inte ens om de har celiaki på dem, utan de bara säger att det är ingenting att göra. Det här är ju välkänt och det finns ju beskrivet. Men det är inte bara barn som det drabbar, utan det drabbar även äldre människor. Det drabbar inte bara balansen, det drabbar även språket faktiskt. Så man börjar prata underligt. Man vill säga en sak och så kommer ut något annat ord. Så det där är ju... Det kan ni ju tänka på om ni inte har slutat med gluten redan. Om får ni de symptomerna, då är det hög tid. Mobilstrålning och elektromagnetiska fält, det ger ju också väldigt mycket inflammation. Och det är strålning från mobiler, trådlösa telefoner. Och det orsakar det vi kallar för oxidativ stress eller inflammation i hjärnan. Och det som är lite tråkigt med det här med strålningen, det är det att det minskar ju cellens förmåga att avgifta sig, och det är det som är det stora problemet, särskilt när man är tandvårdsskadad, att man kan ju inte avgifta sig. Och om man då äter gluten som är väldigt mycket, bildar väldigt mycket inflammation både i kroppen och hjärnan, och då ska man börja avgifta sig, då hindras avgiftningen väldigt, väldigt effektivt av att man utsätter sig för sån här strålning. Och många blir ju då elöverkänsliga, det vet vi ju. Då ska man ju minska på inflammationen om man är elöverkänslig förstås, för att bli bättre. Och då blir man, och många blir ju väldigt mycket bättre då. Och om man då inte, cellen kan avgifta sig från toxiner och fria radikaler och tungmetaller, då försämras ju DNA-reparationer och allt möjligt. Man blir sjuk till slut. Och då får man cancer och alla möjliga de här sjukdomarna som nu börjar uppträda. Tungmetaller då? Ja, det är ju... En del tungmetaller, eller många tungmetaller, de binds ju just... Om de går upp i hjärnan, då sätter de sig på lillhjärnan faktiskt. Och det har jag ju träffat på folk som har fått. Och då får de inflammation i lillhjärnan, och då får de alla möjliga problem både med motoriken och med språket. Och det är många autistiska barn som där tungmetallerna går upp i hjärnan. Och som jag sa förut, att barn som aldrig fått amalgam, de kan ärva kvicksilver och silver från sin mamma och i vissa fall från sin mormor. En flicka hade jag som var väldigt svårt skadad. Hon kom med både sin mamma och sin mormor. Mormor berättade att hon var uppfödd på en tandläkarmottagning och hade varit kolossalt tandvårdsskadad. Och mamman hade aldrig fått något amalgam och hade aldrig haft några problem med tungmetaller eller någonting sånt där. Men flickan, hon hade autism. Och då måste det ju vara så att hon har ärvt tungmetaller från mamman, och sen så utsätts hon för de här andra miljöfaktorerna, och då är det ju strålningen. Och så är det vaccinationer för barn.
livsnödvändigt mineral som har en central roll i energiproduktionen. Eftersom all energi omvandlas som vi får av syre och glukos, det omvandlas till ATP eller adenosinfosfat, som trifosfat, som är en kombination av batteri och motor som omvandlar, som håller oss igång alltså. Och sen är ju fosfor också en viktigaste delen av skelettet då, och i hjärnan. Så hjärnan består till stor del av fosfolipider och skelettet består av kalciumfosfat. Och nervsystemet, nervskidorna då, de består också av fosfolipider. Och när vi har brist på fosfater, vilket kanske en tredjedel av dem som kommer till mig, många med utmattningssyndrom och barn med ADD och så där, de har brist på fosfat. Då dräneras hjärnan på fosfor, då får de trötthet och hjärndimma och väldigt dåligt minne får man också. Och sen sen kan man då få andra symptom på fosfatbrist, är att man får osteoporos, och det har ju så gott som alla äldre människor, det tycker läkare, det är bara ett ålderssymptom, va? Men det är ju inte det, utan det är en mineralbrist helt enkelt. Och så får man artros, som väl de flesta också ska ha när de blir äldre. Och det är också en brist på fosfat. Och så får så i synnerhet, men det vill inte läkarna göra så mycket åt, för det, om man då får artros i knäna eller höfterna, då kan man byta ut dem då. Då sätter man in nya leder. Och ungdomar då som växer mycket i puberteten och som äter väldigt mycket försurande kost. Man får ju fosfatbrist av försurande kost. De får ju lätt skolios. De får ibland skolios, inte ofta. Det viktigaste ämnet som hjälper oss att avgifta kroppen, det är då glutation. Och det är dels är det den viktigaste antioxidanten för hjärnan, och det är också en nödvändig förutsättning för avgiftning överhuvudtaget av kroppen. Alla kroppens celler och organ är beroende av det här ämnet för att vi ska kunna avgifta oss. Och då, för att bilda glutation så behöver man ett ämne som heter homocystein, och det brukar inte finnas någon brist på. Men däremot det som det kan finnas brist på, det är vitaminer som B2, B6 och zink, och som en mineral. Riboflavin B2, det kan man ju få i sig genom kosten. Så äter man mycket grönsaker och så brukar ju det man kunna förse sig med det. Men då är det två andra ämnen som är väldigt kritiska här, och det är B6, pyridoxin, och så är det zink. Och om man har brist på de här ämnena så stiger koncentrationer av homocystein, och då får man också ökad inflammation i kärlen och hjärnan, och man får åderförkalkning och allt möjligt. Och så har man brist på det här, så försvårar eller försämrar eller nästan omöjliggör utrensning av tungmetaller. Och då finns det en viss kategori av människor som har väldigt mycket brist på B6 och zink. Och de lider av en ärftlig genetisk metabolisk störning som heter pyroluri. Och då är det någon gen som har gått fel där när man ska bilda hemoglobin, så det bildas något tokigt ämne som kroppen inte kan utnyttja och som kroppen måste göra sig av med. Och då använder kroppen zink och B6 för att göra sig av med det. Och det här tillståndet, det drabbar inte så få. Det visar sig nu när jag har börjat testa folk för det här, och att det kommer fler och fler. En del av mina äldre patienter, vi som aldrig blir bra någon gång, de hade det här. Och så kommer det nya patienter. Många har ju det här faktiskt.
De flesta som har det här, eller jag kanske ska säga hälften, de har redan slutat med gluten, för de har upptäckt att de tål inte gluten. Och de märker att de blir så mycket sämre av gluten. Och så blir de bättre när de slutar med gluten. Men sen blir de långsamt sämre i alla fall. För då är det andra saker som de... Så när man, ju äldre man blir när man har det här, desto mer problem får man med avgiftningen. Och det är ju många kvinnor som är äldre, som mår så mycket bättre och tar nattljusolja. Särskilt om man har problem med PMS och allt vad det är för någonting. Och då upptäcker de det, och jag hör ju många av de här som har det här pyroluri, att de säger att ja, då säger jag att du ska nog ha nattljusolja istället för omega 3. Ja, jag tog det förut och jag mådde mycket bättre, men då har de ju gått på det här att alla ska äta omega 3, men det är ju inte sant. Vad man vet, det är ju det att de som har jobbat med vitaminer och mineraler vid psykiska sjukdomar, vad de heter. Det är ju jättevitt mycket vitaminer. De har ju väldigt bra erfarenheter av just omega 6 vid psykoser och schizofreni. Och då vet man ju det att en stor procent av de som har schizofreni, de har ju det här tillståndet som pyroluri helt enkelt. Så det, många med schizofreni, de lider av pyroluri, alltså det här med B6 och zinkbrist. Om man då har svår brist på zink och B6, då kan man alltså inte rensa ut sina tungmetaller. Och då sitter de kvar i kroppen till tredje generation. Alltså är de rensar ut, då får man skaffa barn. Va? Och hoppas att ungen tar över det där. Men det kommer ju ut med placentablodet för att... vad heter det? Koncentrationen av tungmetaller är större i placentablodet än hos mamma, märkligt nog. Så att men nu, barnet brukar inte må så bra när det föds förstås. Det är väl vad man får betala. Men det här kan man då fixa till om man misstänker att man har det här. Då kan man ta att få äta B6 och zink, och det ska vara höga doser. Man ska ha minst 50 milligram B6 och minst 50 milligram zink. Och 50 milligram zink. Och helst, och om man har fosfatbrist måste man ta fosfater, annars kan man inte utnyttja sig av B6. Sen har vi B12 och folsyra. Det är ju också väldigt viktigt när man är tandvårdsskadad. Och de är då... nödvändiga för reparation av DNA och avgiftning av celler och omvandling av homocystein. Homocystein då är ett ämne i kroppen som ger väldigt mycket inflammation. Och blir det för höga nivåer av homocystein, då får man ju inflammation i alla möjliga organ, i synnerhet kanske i kärlen. Och risk för stroke till exempel, och högt blodtryck och allt vad det är för någonting. B12, det får man bara i animaliska produkter. Och om man då tarmslemhinnan är skadad, så kan man inte ta upp B12 ur födan. Och det är den ju om man har haft en tandvårdsskada. Som sagt, och även om man slutar med gluten så är den fortfarande skadad. Så det, men man mår ju bättre och man får ju mindre inflammation. Och då, därför så måste man ta B12 som injektion eller som sugtabletter. Och då finns det 20% av befolkningen, de har brist på ett enzym som ska ha till uppgift att omvandla folsyra till sin aktiva form metylfolat. Folsyra har vi ju alla grönsaker, så det är bara att äta sallad och kol och sånt där, så får man i sig mycket folsyra. Men om man då har brist på det här enzymet, då kan man inte utnyttja sig av folsyran, och då måste man tillföra det för att B12 ska ha effekt. Annars så får man inflammation i alla fall, för att B12 inte kan omvandla homocysteinet. Och då kan man ta speciella typer av B12 och folsyra som heter metylkobalamin och metylfolat för att det här ska fungera. Och det är ju väldigt många som har de här problemen. Och sen då när man har
förbättrat tungmetall eller avgiftningen från kroppen, då kan man också ge zeoliter om man vill avgifta sig från tungmetaller. Så att för de, det fungerar för de allra flesta. Men då, det finns några få människor som inte ska ha mekobalamin. De ska ha en annan typ av B12 istället. Men de är påfallande. De är inte särskilt vanliga. Det är vulkanlera. Det är aluminiumsilikat. Det är någon sån där ringformad substans som drar till sig tungmetalljoner så att de kan utsöndras via urinen. Och aluminium i det här, det avges inte i kroppen, så det är inte farligt. Däremot så kan det ta med sig lite för mycket mineraler om man använder det länge, så man ska kanske ta det under korta perioder bara. Och det behöver, och det, alltså, om man har tagit B6 och zink och B12, då behöver man inte använda zeoliter så länge. Då kan man rensa ut resten av tungmetallerna på ett halvår, ett år brukar det ta bara. Så blir man av med det. Men man ska ju börja med väldigt små doser. Annars så får man avgiftningssymptom. Och en tiondels droppe. Hur gör man då? Det är ju svårt att titrera ut en tiondel. Man får 10 delar vatten. Ja, så gör man. En droppe i 1 liter vatten och så tar man 1 deciliter varje dag. Och så får man höja långsamt. Och en del är det för mycket. Men då tror jag att de faktiskt har inte tagit B6 och zink som de ska då. Och vad ska man göra då om man vill läka tandvårdsskador och tungmetallförgiftning? Ja, då är mitt första förslag att man minskar på inflammationen genom en kost utan gluten, kasein och soja. Och då var det en diskussion här om hur det var med mjölkproteinet. Och jag brukar ju alltid rekommendera att i början när man gör det här så ska man vara konsekvent. Både med mjölkprotein och gluten och soja. Sojabönor och tofu och sånt där. Miso kan man äta. Det går bra att äta fermenterad soja. Det är inga problem. Och sen då så är det ju många som säger att jag tål ju att äta lite kasein eller lite mjölkprodukter. Och det kan nog stämma. Men så går det någon gräns där när man inte tål det så bra längre. Och så får man ju komma ihåg att både gluten och mjölkprotein, det är ju kolossalt beroendeframkallande. Så det är lätt att man går över den där gränsen. Och så kommer man inte riktigt på vad det är för någonting. Så jag rekommenderar nog att man ska vara väldigt försiktig med det där. Då finns det vissa barn då som är väldigt glutenkänsliga. De tål ju inte getost eller så heller. Många, normalt sett så tål man getost mycket bättre än man tål komjölksprodukter. Men då, om man då börjar äta getost en gång i veckan, då blir man snabbt beroende av det också. Då ska man ha det som lite lördagsgodis och göra en glad kväll. Det bildas nämligen morfinämnen av kasein och från mjölkprotein och även från getmjölk. Ja, man får se upp för det där. Och många kan ju inte tänka sig att sluta med gluten, för de är ju så beroende av det. Så att och soja kan man ju lätt undvika. Det är bara att man inte låter bli dricka sojamjölk och låter bli att äta tofu och sojabönor. Och sen det andra jag skulle tippa på, det är att utesluta socker och minska på kolhydrater. Socker innehåller ju då fruktos som ju skadar levern och höjer blodfetterna och så vidare. Och kan dessutom äter man mycket socker så kan man ju lätt få skrumplever. Det är den vanligaste orsaken till levercirros nu för tiden.
Ja, det talar de inte om. Nej. Och sen har vi då kolhydrater som ju inte innehåller någon fruktos men som då bryts ner till glukos. Och då höjs blodsockret. Och går man då med ständigt, man behöver ju inte få diabetes, man får ständigt lite förhöjt blodsocker. Och då hamnar det ute i vävnaden och så inträffar något som heter karamellisering. Det är ju som när man kokar knäck, va? Så då blir så hjärnan och man får rynkor i huden och organen blir slutar fungera och så blir det, de blir så att säga, ja, cellerna i organen de slutar fungera och så bildas det mycket oxidativ stress i det där, så att det är ganska, det ska man undvika. Det vet man ju att människor med diabetes de får ju väldigt mycket mer inflammation och väldigt mycket mer demens och Alzheimer och allt vad det är för någonting. Och kärlsjukdomar och så. Och till och med det onda, så kallade onda kolesterolet är helt nödvändigt för hjärnan för att kunna tillgodogöra sig energi och allt vad det är för någonting. Så det där är, det där är ju många som känner till nu, men det har ju inte sipprat ut till husläkarna än. Utan de ger ju fortfarande då såna här fruktansvärda mediciner, det är såna statiner. För att minska på fettet och då påverka levern så man inte kan tillverka kolesterol. Och kroppen behöver ju kolesterol och framförallt hjärnan behöver kolesterol som ämne, som näring. Och vi använder kolesterol för att bilda nerver och för synapser mellan nerver och så vidare. Och det behövs ju till allt möjligt. Så att då må ju, och statinerna har ju fruktansvärda biverkningar, men fortfarande så är det massor med människor som går på det här. Fullkomligt i onödan. En del blir ju totalt, tappar ju minnet helt. Det är inte så. Då amerikanska hälsomyndigheter eller läkare kanske man ska säga, de har ju gått ifrån de här rekommendationerna att man ska undvika mättat fett och så vidare. Det finns ju mer och mer forskning som tyder på att det bästa man kan göra om man har en neurologisk sjukdom, det är att äta så lite kolhydrater som möjligt och istället äta mycket grönsaker och fett. En så kallad ketogen diet då, som man har känt till i 100 år och gett till barn, människor som med epilepsi som inte har blivit bättre på något annat sätt. Men nu vet man att det hjälper vid många olika sjukdomar. Så om man ska äta en bra kost, då ska man ju äta en kost som där man begränsar kolhydraterna, framförallt sådana här onyttiga kolhydrater som finns i spannmål, ris och majs och sånt där. Och man kan ju äta de kolhydrater som finns i grönsaker, för det finns ju mycket i rödbetor och morötter och bönor och sånt där finns det ju kolhydrater. Och potatis kan man ju vara lite försiktig med, men däremot sötpotatis går ju bättre. Så att, och så ska man äta, man ska inte äta för mycket proteiner heller. Det är väl den diet som hjälper till att förhindra att man får för mycket inflammationer i kroppen. Så ska man ju då, man ska alltså förbättra tarmfloran, och det kan man ju göra genom att äta grönsaker, för då har man en bra, äter man mycket grönsaker så då brukar de flesta få en bra tarmflora. En del behöver ta sån här probiotika, men det tycker jag är väldigt sällan. Jag kollar ju det, om man har en bra tarmflora och då har man det, då brukar man ju äta bra med grönsaker. Sen ska man undvika elektromagnetiskt metiska fält, så man ska då stänga av wifi på nätterna och inte surfa på sin mobiltelefon och så. Det går ju verkligen att minska på
på den här expositionen för EME. För det ser jag på barn som kommer till mig. Där föräldrarna är medvetna om det, att de är inte så påverkade av EMF. Om de nu inte får det på förskolan förstås. Men då går de väl på någon förskola där de inte utsätts för det. Och vitaminer och kosttillskott kan ju vara väldigt nödvändigt för många då. Speciellt B12 som minskar inflammationen. Och B6 och zink som är alldeles nödvändigt för de som har den här svåra zink- och B6-bristen. Och sen kan man pröva med zeoliter. Och sen kan man väl bli frisk då.